48 re-entering el med si dorna 3 cm. 3 cm säger jag här. 4 cm skriver jag där. Och 5 cm. Är A där. Hur lång är hypotenusan? Ja, det måste vara den längsta hela tiden. Så 5 cm. B. Undersök med Pythagoras sats om terrängen är rättvinklig. Jag har inte lagt den där, vad heter den då, kvadraten här. Därför är jag inte säker om det är det. Men vi ska undersöka. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2, och därmed B upphöjt till 2. Så 5 upphöjt till 2 är lika med 3 upphöjt till 2, och därmed 4 upphöjt till 2. Är frågan där. Så har vi 25 är lika med 9, och därmed 16. Den är 25. Är lika med 25. Så skriver jag där nu. Det är det. Det är rätvinklig triangel.